Hej och varmt välkomna till SPF Seniorernas seminarium med Kivra och BankID. Jag heter Peter Sjöström och är generalsekreterare för SPF Senior. Under de senaste åren med den tekniska utvecklingens framfart i både Sverige och vår omvärld så har vi noterat att det sker allt mer bedrägerier. Det som förut var att man stal handväskor på stan eller plånböcker i tunnelbanan eller hissar eller bussar eller där man kom åt har nu flyttat ut och blivit digitalt. Helt kan vi inte skydda oss ifrån den här utvecklingen. Det är tyvärr till en följd av att den tekniska landvinningen har gått väldigt snabbt de senaste åren. Sverige är ett av världens i särklass mest digitaliserade länder. Det verkar i väldigt stor utsträckning till vår fördel här i Sverige. Det ger oss både inkomster, vi som är yrkesarbetande och för svenska staten, men det ger samtidigt också en stor marknad för de som vill utnyttja systemen. Jag är väldigt mycket ute och pratar med storbanker, med regeringen, med myndigheter och framförallt med polisen för att försöka stävja det här bedrägerierna. Och riktigt hur vi ska skydda oss, ja, det är en fråga som jag tror att alla idag brottas med. Några säger att det är helt omöjligt, vi är utlämnade till den digitala marknaden. Jag tror inte att det är korrekt. Jag tror att vi genom att hålla oss informerade, hålla oss uppdaterade och försöka följa med i utvecklingen rent tekniskt, så kan vi skydda oss genom att vi har ett stort kunskapsbank själva. Och i ett led i detta så har vi från SPF Seniorernas förbundskansli bjudit in BankID och Kivra. BankID är ju digital signering och Kivra är ju digitala brevlådor. Två stycken saker som vi jobbar själva med inom SPF Seniorerna. Och vi tycker att de är bra om man behärskar och kan dem. Och därför är jag glad att vi idag har både, både Kivra och BankID med oss. Och lika glad är jag också att vi har vår utbildningsledare Åsa Österberg med oss, som idag ska leda oss genom det här seminariet och eller webbinariet, får vi väl säga att det heter, när det ligger på nätet. Men det är ett seminarium, fast vi gör det digitalt. Ja, det kan man säga. Och du ska få chansen att presentera både eh, program och eh, ja, vad som händer under dagen och vilka deltagare vi har. Så att eh, varsågod. Tack så mycket, Peter. Ja, varmt välkomna får väl jag också säga. Ja, idag har vi alltså besök ifrån BankID och Kivra. Och jag ska strax presentera de så att ni får se dem i bild. Men först ska jag gå igenom programmet och så lite praktiska saker. Som ni ser så är det först den praktiska informationen och därefter är det BankID Charlotte Pataki som ska prata. Och sen får vi höra om Kivra av Lana Janik. Och Därefter tar vi en kort bensträckare och så ska vi besvara era frågor. Och hur gör ni då med frågorna? Ja, ni kan inte ställa muntliga frågor utan ni kan ställa skriftliga frågor. Och ni som har varit med oss tidigare, tidigare vet att jag brukar säga att ni ska gå in på Q och A. men nu för alla som har uppdaterat Zoom så står det inte Q och A längre längst ner i fältet med de olika symbolerna, utan det står frågor och svar. Och om ni inte ser det nu, då rör ni lite grann på musen, ni som sitter vid datorer. Och då kommer den här raden upp längst ner med olika symboler eh, som chatt, till exempel, och frågor och svar. Men vi undanber att ni ta, använder chatten, så helst använd frågor och svar. Och då är det så att ni kan ställa frågor under föredraget men vi kommer inte att besvara frågorna specifikt under föredraget. Utan ni kan lugnt lyssna på föredragshållarna. Men vi samlar ihop frågorna efter de två olika föredragen och besvarar dem då. Så ni får alltså inga skriftliga svar under tiden som föredragen pågår. Och vi håller på fram till klockan 11.30 om det behövs med, med tanke på då hur mycket frågor som har kommit in. Men då så, då är det dags för mig att presentera eh, Charlotte och eh, Lana så får ni se dem i bild här. Hej. Sådär. Så. Här har vi Charlotte från BankID. bank Välkommen. Hej. Och sen har vi Lana ifrån Kivra. Kivras kundtjänst. Mm. Och vi är jätteglada att ha er här. Så att det här ska, jag tycker också att det här, alltså det här är viktigt för mig också. Jag ingår ju i den här målgruppen seniorer nu, så att eh, jag är väldigt glad att vi har fått till det här samarbetet. Så ju, precis som många av er så vill jag lära mig mer och förstå mer hur allt det här fungerar. Men då så, då lämnar vi ordet helt enkelt till Charlotte nu då. Varsågod. Tack. tack. Hej. Jag heter då Charlotte Pataki och jag är pressansvarig på BankID. Jag vill först och främst tacka SPF Seniorerna, för att ni har bjudit in oss. Det känns extra, extra viktigt just nu att prata om BankID och jag kommer idag prata om säker användning av BankID. Som sagt jag är pressansvarig på ett bolag som heter Finansiell ID-teknik. Vi driver säkerheten, driften och produktutvecklingen för BankID. Jag kommer då först och främst prata om hur du ska använda BankID på ett säkert sätt. Ska vi se, jag ska få min eh, lilla presentation här som jag hoppas ni ser. Tack. Nu funkade inte riktigt det här. Jag kanske ska göra den istället. Så, nu. Ja, idag tänkte jag prata lite kort. Vad är en e-legitimation? Lite kort om BankID. Hur man skaffar ett BankID om det är så att ni inte har ett BankID. Och hur man använder BankID. Jag kommer att avsluta med, som jag känner som är det absolut viktigaste, det är hur du använder BankID på ett säkert sätt. Vad är ett BankID? Jo, BankID är en e-legitimation för säker digital identifiering och underskrift. Vi säger att det är en värdehandling. Det är likställt med ett pass. Med ett BankID kan du identifiera dig. Du visar att du är du. Återigen, det är som ett pass eller ett nationellt ID-kort. Med ett BankID kan du också skriva under avtal. Du kan också skriva under betalningar och det är lika starkt som ett fysisk underskrift. BankID har nu funnits i 20 år. Det var slutet av 90-talet, runt år 2000, som det bestämdes från EU-nivå att ett fysiskt, fysiskt id-kort är likställt med ett digitalt e-legitimation. Sverige var mycket snabba i starten och tidigt så tillfrågades bankerna om att bygga upp den här infrastrukturen. Det tillfrågades flera. Staten, De, man ville starta upp den så kallade 24-timmarsmyndigheten. Så det var ett samband eller ett samarbete mellan staten och bankerna. Bankerna hade kommit väldigt, väldigt långt i sina internetbanker och vad bankerna hade gjort som själva grunden för en e-legitimation och även för en vanlig legitimation det är att man måste grundidentifiera personen. Så att 2003 ägde den första BankID-transaktionen rum. Exakt för 20 år sedan. Idag är det över 8,5 miljoner användare i Sverige som använder BankID. Det är många, 99,4 mellan 18 och 67 år har ett BankID. Och vi är bara en del av hela det här digitala ekosystemet. Så det är över 7000 företag, myndigheter och organisationer som använder BankID i sina e-tjänster för att säkra upp dem och veta att du är du som går in där och framförallt då när vi skriver under betalningstransaktioner och även avtal. Varje år så genomförs det 7,1 miljarder transaktioner. så Det är ett enormt ekosystem. BankID vi brukar säga att vi har en upptid, det vill säga tillgängligt 99,98 Vad vi arbetar med dygnet runt är ju säkerheten och driften. Lite kort, det här är ändå lite intressant. Som Peter säger så är ju Sverige i absoluta framkanten på digitaliseringen och vi är i allra högsta grad medvetna om att det är på gott och att det är även på ont. Men som vi sa då 2002 bildades vårt bolag. Den första bank var 2003 och då var det bank på fil och bank på kort. 2005 så nådde vi 500 000 användare som när BankID på kort lanserades. Men den stora man ska säga, revolutionen det var ju när våra Iphones kom. Och de kom ju runt 2005-2006. Eh, den stora då, man ska säga, ökningen det var ju när vi lanserade mobilt BankID. Det var 2011. Sen så kom ju Swish 2012. Eh, och ni ser här på skalan, jag hoppas att ni ser, men... 2015 så var det drygt en miljard identifiering och underskrifter som gjordes. Och idag, 2023, så är det över sju miljarder. Så vi är ju en kritisk, viktig infrastruktur. Hur skaffar man då BankID? Jag, jag tänker säkert att det är flera av er som har BankID. Men det är ju bankerna som ger ut BankID till sina kunder. Det är alltid banken som grundidentifierar kunden och säkerställer identiteten. Det är precis som när du går till en polisstation och skaffar ett nytt pass. Och det här är ju A och O för att rätt e-legitimation ska delas ut till rätt person. Det är själva grundförutsättningen för att det här digitala ekosystemet ska fungera. Så det är återigen är banken du tecknar avtal med och det är banken som är personuppgiftsansvarig. Bank-id, vi jobbar givetvis ihop mycket med bankerna. Vi jobbar ju även med brottsförebyggande myndigheter och så vidare. Men det är vi som framförallt sköter säkerheten och driften och det är bankerna som, gör, som skriver avtal med kunderna. Man har ett så kallat användaravtal. Hur använder man BankID id Det här är ju en liten bild. Så från början då var det BankID på fil. Då kanske det var den första, så kunde man eh, deklarera. Men nu är ju vi otroligt digitala. Och Det är då, som jag sa tidigare, det är över 7000 myndigheter som använder BankID som en e-identitetslösning. Vi går till banken, vi går in på Skatteverket, Försäkringskassan, Pensionsmyndigheten. 1177 och det är även över landet nu som det är många obemannade butiker som startar upp. Det vill säga, du går in med ditt BankID och kan gå in och handla och du swishar och betalar och du går ut. Vi arbetar Vårt främsta uppdrag är att arbeta med säkerhet. Vi uppdaterar BankID-appen, vi uppdaterar våra system kontinuerligt med nya säkerhetslösningar. Men det är en utmaning, för som Peter säger så bedrägerierna ökar och Det är ju framförallt med social manipulation. och Jag kommer till det lite senare. Men vi tänker bara ta vad vi gör för säkerhetsåtgärder. Exempelvis är det när du sitter framför din dator. När du går in på banken så tror jag flera av er har märkt att det kommer fram en rörlig QR-kod. och Då måste ni hämta ert mobila bank i det för att bekräfta att er mobil och datorn är på samma plats. Det går även enklare och man slipper framför allt att ladda ner eller skriva in sitt personnummer. Så vi uppmanar alla våra 7000 myndigheter och organisationer att ta bort personnummerstat och implementera rörliga QR-koder. Men sen är det ju så här, det den stora utmaningen, BankID har aldrig varit hackat men det är så att vi blir lurade. Man ska alltid tänka säkert när man använder sin BankID. Det är din personliga värdehandling och du ska aldrig låna ut det till någon annan. Jag brukar jämföra det med som ett pass. Du går på stan eller grannen kommer in till dig och ringer på dörren. Så här, vi ska åka till Grekland imorgon. Jag har glömt mitt pass. Jag har tappat bort det. Kan jag få låna ditt pass? Det skulle man aldrig göra och likadant gäller med BankID. Du kan aldrig låna ut till någon annan. Det är din värdehandling, precis lika som en fysiskt ID-kort. Jag tänkte börja nu med lite tips för säker användning. Och den här listan den utökas ju ganska mycket. Men A och O är att alltid läsa på texten som visas i bankida appen och kontrollera var du identifierar dig och vad du skriver under. Nu har allt fler banker och företag också skrivit ”Min avsikt”, det vill säga jag ska identifiera mig i det här telefonsamtalet, att jag ska identifiera mig mot skattemyndigheten, så man alltid, alltid är noggrann. Vad är det jag gör? Om du är osäker så bara avbryt. Återigen, det här känns ju liksom, återigen, det blir som ett mantra, men man kan aldrig lämna ut koder från din bankdosa eller ett bank det till någon annan vare sig i familjen eller till någon som då till exempel ringer upp dig på telefon och uppmanar dig att öppna upp din bankida app Aldrig göra detta. Ett tips också är om man är osäker och så vidare så kan man alltid gå in i BankID-appen i telefon under inställningar, eller i själva BankID-appen, då står det Min historik längst ner till vänster och där kan ni se alla underskrifter och identifieringar ni har gjort. Ett ytterligare tips är att man kan aktivera notiser från BankID för kontroll om någon har aktiverat ett BankID i ditt personnummer. Det kan ju hända att man liksom har skickat in, gjort en bankID, eller förlåt, gjort en ID-kapning från Skatteverket och så vidare. Så där är ett tips att, att ha en sån notis i din, i din telefon. Nu tänkte jag gå in lite på de här olika moduserna som det finns att gå tillväga för att lura. Och Det absolut största det är de så kallade falska telefonsamtalen. Nu har det, den här veckan har det varit ett, in, ett inslag varje morgon i P1 om hur det här ökar bedrägerierna, välfärdsbedrägerier romansbedrägerier och så vidare. Och polisen redogjorde nu för förra... Eh, nu i sin senaste rapport att de här telefonbedrägerierna har ökat med 22 vilket är otroligt sorgligt. Eh, och vi tappar tilliten till vårt samhälle. De ger sig på kunderna. Det kallas som ett annat ord social manipulation. Det här är ett exempel. Jag kommer visa för er nu. Eh, det, det kan komma ett sms där det står Hej! Det har nu skapats ett nytt BankID för dig. Var detta inte du, vänligen kontakta oss genast via det här telefonnumret. Och vi skickar aldrig ut sms eh, Att och med sådana här eh, uppmaningar. Du kollar det där numret så tänker så här, ja men jag ska vara lite duktig nu och kolla, gå in på hitta.se och se är det här verkligen BankID? Jag hoppas ni ser, det är lite mindre här, men jag försöker ringa in. Och då hittar ni numret här, 08551 551 214 77. Eh, Och sen så går ni ner så här, BankID, kundtjänst, otroligt trevliga. Det här är alltså den fortsatta manipulationen, att de går in på hitta.se, hittar på massor med saker, så att även fast du känner att du har varit Ja, nu ska jag verkligen dubbelkolla det här, så är det här falskt. Sen är det ju det här med att aldrig trycka på länkar. Det tror jag vi alla har hört nu. Men de skickar in då falska eh, sms. Det kallas även för smishing. Vi vet att vi ska handla, liksom, eh, använda svenska ord, men det är smishing och wishing. Det är sådana mycket saker som ni hör på radion också. Men återigen, gå in här, förnya ditt och Du kommer till en sida som ser exakt ut som vår hemsida. Det här är också FEI. Sen så skickar de vidare till en bank och de uppmanar dig att lämna från dig dina personuppgifter. Det är bedrägeri. Alltid bedrägeri när det kommer uppmaning på telefon. Kontakta din bank, kontakta ditt id eller ringa upp. Sen är det en ytterligare sak, och det är också så kallad fysisk vishing, det vill säga bedrägerier som kommer på besök. Antingen de är de utklädda till polisen eller de är utklädda till banktjänstemän. Och det här är också dessvärre ökar. Så återigen vill jag avsluta med att ni alltid ska titta vad ni skriver under. Aldrig lämna ut koder. Och aldrig använda BankID på uppmaning av någon annan. Och sen återigen kan ni titta på Min historik och även aktivera notiser från BankID om någon har aktiverats. Här visar jag också, var alltid noga med vad du skriver under. Så här ser identifieringsvyerna ut. Eh, och här ser ni vad jag skriver under, Eurobank, och sen vad jag skri eller förlåt, vad jag identifierar mig och vad jag skriver under. Alltid noggrant att titta så att det blir korrekt. Jag tänkte avsluta här och tacka för att ni lyssnade in och jag ser fram emot att kunna svara på lite frågor lite senare. Tack. Tack så mycket Charlotte. Tack. tack. Ja, då ska jag bara på. Nej, jag ska inte påminna utan för jag har faktiskt glömt att tala om det att vi spelar naturligtvis in det här webbinariet. Och alla som är anmälda hit får den skickade med mejl, men vi lägger också ut den på vårt intranät, på SPF Seniorernas intranät. Så där kommer den att finnas tillgänglig om några dagar. Ja, då så. Då är det dags för Lana Janik ifrån Kivra och berätta lite om hur det fungerar. Varsågod Lana! Då ska vi bara få igång presentationen, men jag vill börja med att tacka för att ni är så många som har checkat in och vill lyssna på vad Kira är. Ja. Vad tycker ni om digitaliseringen då? Tycker ni att det förenklar livet eller tycker ni att det är någonting som är klurigt och svårt? Vad är Kivra? Kivra är ju en samlingsplats för att ta emot och spara dina viktigheter på ett och samma ställe. Två av tre vuxna i Sverige är aktiva användare av vår tjänst. Och det säger ju ganska mycket bara där att det är en väldigt trygg och säker tjänst. Och vi vill ju att alla ska kunna använda Kivra oavsett hur gammal eller hur ung man är, att det ska vara lite tillgängligt och väldigt förståeligt. Vad kan man få i Kivra? Man kan få brev från företag och myndigheter, digitala kvitton istället för papperskvitton, så att man slipper leta efter dem. Man kan få fakturor, deklarationer, pensionsbesked, kreditupplysningar och vårdkallelser. Och det är du som bestämmer. Du kan alltså anpassa Kivra utifrån dina egna behov. Från vem du vill ha digital post ifrån och vem du delar Kivra med. Jag ska gå in på det lite senare. Är Kivra säkert, då? Det är det, för det är nämligen bara du som kommer åt innehållet. För det krävs ju en mobilbank-id-signering. Du kan lita på de som skickar för de är verifierade av oss, och allt som skickas är krypterat. Så att inte ens vi som arbetar på Kivra har möjlighet att ta del av posten som ligger där. Utan Det är någonting som bara kontoinnehavaren själv kan ta del av. Och Man kan också dela Kivra med sin partner eller sitt syskon eller om man har någon som vill hjälpa till med det digitala. Du kommer alltid åt Kivra och allting som ligger där. Vare sig du loggar in på en dator eller en mobil. Var som helst och när som helst. Så, att så länge du har tillgång till ditt mobila bank-ID så kan du alltid logga in även när du befinner dig utomlands. Och Kivra är ju inte heller kopplad till din fysiska adress. Utan posten som skickas till Kivra är knuten till ditt personnummer. Och vad behöver man för att skaffa Kivra? Man behöver ett svenskt personnummer. Man behöver en e-postadress som behöver vara unik. Så man kan inte ha samma e-postadress som någon annan. Man behöver ett mobiltelefonnummer och givetvis ett mobilt BankID som identifierar dig och ger dig tillgång till dina dokument. Hur kommer man igång med Kivra då? Du kan antingen ladda ner appen eller så kan du givetvis också gå via vår hemsida kivra.se. Väl där så behöver du fylla i ditt personnummer, mejladressen och den är väldigt viktig så att vi ska kunna nå ut med informationen när det händer någonting i din digitala brevlåda. Du behöver också ett mobiltelefonnummer. Och i slutändan där så verifierar du dig med mobilt BankID. Och då är ditt konto hos oss skapat. Vad händer när man har Kivra då? Eh, när du registrerar dig hos oss så börjar du få pappersposten digitalt. De pappersflöden som tidigare har skickats hem till dig, de digitaliseras in och skickas in till din digitala brevlåda. Eh, och de, alla företag är ju Tyvärr än, vi är vi ännu inte anslutna till Kivra, men vår ambition är ju att alla ska skicka via Kivra så småningom. och Vi arbetar ju alltid för att fler och fler ska kunna samarbeta med oss. Så att de som inte samarbetar med oss i nuläget deras flöden kommer att fortsätta att komma på papper hem till dig. Och vi ersätter ju inte heller autogiro eller om du får en e-faktura direkt till din bank. Så att Man behöver inte känna oro att vi ska gå in och röra runt i det som redan är eh, avtalat med banken. Och sen eh, Givetvis kan man också göra egna justeringar och anpassningar utifrån de behoven man själv har. Och jag vill också lägga till här att när du registrerar dig på Kivra Då behöver du inte göra någonting mer. Utan Efter att du har signerat med ditt mobila BankID då meddelar vi alla de som vi samarbetar med om att du har en Kivra. Så alla företag ansluts direkt och du börjar få post från de företag som vi har ett samarbete med och som du har en relation till. Och Hur vet man att man får post i Kivra? Då? Vi meddelar alltid via mejl. Så när ett nytt brev landar i din Kivra så skickar vi ut ett mejl och talar om att du har ett nytt brev från den eller du har en ny faktura att ta hand om. Och, eh, jag vill också passa på att lyfta vår app. Eh, har man den nedladdad i sin mobiltelefon så får man även en notifiering ifrån appen. Så Det är ett komplement till mejlutskicket. Ibland kan det vara så att man har massa mejl och inte kanske alltid hinner agera på dem i tid så appen är ett väldigt bra komplement till vår tjänst. Och är det så att du glömmer bort att brevet ligger där så skickar vi givetvis ut en påminnelse till dig och berättar att glöm inte att du har en oläst brev eller en faktura där att ta hand om. Ja, jag var lite tidigare inne på det här med digitala kvitton. Och det är ju någonting man kan få när man till exempel går och handlar på Ica. så får du kvittot digitalt. och Det kvittot kommer till dig efter att du har identifierat dig. Det kvittot är ju också kopplat mot medlemskap i butiken. Så när du handlar och betalar i kassalinjen då behöver du visa upp ditt medlemskap till respektive butik. och Därefter så skickas kvittot in digitalt till din Kivra. Och så här kan det se ut när man har varit och handlat, till exempel eh, på Ica. så får man som en liten notis. och Den kan man också klicka på direkt för att få fram kvittot. Och här också en presentation av hur det kan se ut, till exempel vilka produkter man har handlat. och Man kan även göra returer då via det här kvittot. Eh, vill man inte ha kvittot digitalt så kan man givetvis alltid stänga av den funktionen. Och det kan man jätteenkelt logga in i Kivra och ordna på egen hand. Men också kontakta oss på supporten så kan vi självfallet hjälpa till där. Du kan också dela din Kivra med till exempel om du har en sambo eller om du har en dotter eller son som hjälper till så kan det vara väldigt smidigt att kunna bjuda in för att Motparten ska då kunna ta del av det som ligger där och hjälpa till och till och med betala i Kivra. Ja, nu ska vi gå in lite på vad som händer vid till exempel om det är så att någon går bort eller om en plötslig sjukdom uppstår. Då behöver man kontakta Kivra och, eh, givetvis så har vi ju olika rutiner beroende på vad det är som har hänt. Eh, till exempel om det har blivit en bortgång. Eh, då behöver en anhörig kontakta oss och eh, ge oss ett dödsfallsintyg. Eh, dödsfallsintyg är ju någonting som man begär från Skatteverket. Skulle det vara så att det till exempel finns fler anhöriga då kan vi även behöva att man kompletterar med en fullmakt. Så att man kontaktar oss och så hjälper vi till och guidar i rätt riktning. Så att Det är inte så att man blir helt utelåst från den anhöriges Kivra utan självfallet hjälper vi till och bjuder in så att man också kan ta del av posten som ligger där. Om man till exempel blir sjuk och hamnar på sjukhus då har vi en möjlighet att Pausa Kivra. Det betyder att posten stoppas från att skickas in till Kivra fram tills att man själv har möjlighet att logga in. Så att Man pausar kontot och då återgår postgången till att skickas brevledes till folkbokföringsadressen istället för att fortsättningsvis komma in till Kivra. Och där behöver vi antingen få in en fullmakt eller så har vi också en blankett som vi från Kivra skickar som man kan fylla i och sen skicka tillbaka till oss. Där var min presentation slut. Här på skärmen ser ni vårt telefonnummer så att ni kan ringa till vår support vid fler frågor. Men också har vi en jättebra FAQ på hemsidan där det finns massa frågor och svar. Ja men tack så hemskt mycket för den presentationen. Då ska vi ta fem minuters bensträckare. Och då betyder det att vi är tillbaka 20 i 11 i sändning. Så har ni fler frågor ni vill skriva in, vi har fått in riktigt många intressanta frågor som både Charlotte och Lana kommer att besvara om fem minuter. Så 20 i ses vi här igen i sändning. Och det är alltså frågor och svar som ni klickar på. Och där skriver ni er fråga. Så om fem minuter, 20 i ses vi igen. På återseende. Hej och välkomna tillbaka. Ja, då har Charlotte kommit in i studion. Och nu ska vi börja besvara frågorna. Ja. Varsågod. Tack. Eh, ja. Eh, Hur har vi tänkt att göra? Ja, vi vet, ja, jag kan läsa, eller så läser du. Eh, men risken med bankida om dat datorn smittas av virus. Nu tog jag över bara lite. Det var inte meningen. Men jag tänkte så här att vi ska tala om att vi har. Vi har fått in jätte, många frågor och särskilt under den här pausen. Och nu tar vi och besvarar de vanligast förekommande. Men de som inte blir besvarade, då kan man hitta svaren någonstans? Ja, det går jättebra. Om ni går in på www.bankide.com Där finns det massor av svar. Ni kan söka också på det ni vill ha mer svar om. Och sen vill jag också säga att det är alltid bankernas supporter man ringer om man vill ha hjälp. Så Du ringer din banks support och då kommer du till bank-id-supporten. Men vi börjar med första frågan. Då. Ja, det gör vi. Ja. Eh, Risker med bank-id om datorer eller mobil är smittat av virus? Ja. Man ska alltid tänka på att bank-id både på datorn och i mobilen så är det en egen enhet. Däremot ska man alltid uppdatera så har den senaste uppdateringen på sin mobiltelefon, och på sin dator och framförallt den senaste säkerhetsversionen av BankID-appen. Och Det gör du ju antingen då i App Store eller Google Play. Då pratar vi mobilt BankID. Det är av yttersta vikt för vi hela tiden uppdaterar både våra system men vi uppdaterar givetvis BankID-appen med skydd. Så senaste versionen. Tack för det. Då undrar jag varför accepteras inte BankIDs ID-kort mer av ett försvinnande litet antal? Ja, men Det kommer. Det Berätta lite kort. Vi lanserade då digitalt id-kort i juni. Idag har vi 1,1 miljoner personer som har aktiverat digitalt id-kort från BankID. Det är som ett, en bankid transaktion och ett bank men du kan använda det i fysisk miljö, det vill säga att du kan visa upp din telefon och sen finns det massor med säkerhetsskydd. Eh, man kan ha det på apoteket, man kan ha det på Systembolaget, eh, man kan ha det när man har ett paket och fler och fler accepterar det, även på eh, sjukvård inom privata eh, företag. Tackar. Kan BankID-funktionen påverkas av IT-cyberattacker? Alltså det är ju vårt största uppdrag och med tanke på allting som händer i vår omvärld och hur det ser ut i det geopolitiska läget som man så säger, så är det vårt största arbete som vi jobbar med 24 timmar dygnet, 365 dagar, det vill säga att säkerställa att hela vår infrastruktur är säker. Vi jobbar med skydd. Vi kan givetvis inte gå in på detaljer hur vi jobbar, men BankID är säkert och vi jobbar med det 24 timmar dygnet. Tackar. Och vet du någonting om hur stor andel av användare som är över 67 år? Ja, alltså det är upp till 80. Jag, jag sa ju i tidigare presentation att det är 99,4 mellan 18 och 67 som har ett BankID. Upp till 80 så kanske den siffran är 89 och sen efter 80 år så går det neråt. Men, äh, ja. Så den, den största är ju mellan 18 och 67. Sen 67 till 75 så är det kanske 89 ungefär. Jag kan inte korrekta siffror, men det är en hög andel som har upp till 80 år. Ja. Tack för det. Och eh, börja byta kod någon gång. Alltså och. Om du haft din personliga kod, är det bara du som använt ditt BankID så behöver du inte byta den, men det går att byta den. Men jag, jag tänker så att det är din personliga kod som du inte har sagt till någon och då behöver du inte byta den. Och sen är det en som undrar här. Jag vet att du berättade lite om hur man ställer in det där med var man hittar sin historik. Mm. Kan du förklara det ja, igen? Nu håller jag upp telefonen här. Jag vet inte om ni ser. Men då om ni går in, då går ni direkt in i BankID-appen och längst ner till vänster så står det Min historik. Och då trycker ni där och sen så, precis, då trycker ni där. Nu kanske det blir höger för er och då så går ni in och identifierar er. Och jag har ju då Face ID på min telefon så jag kan identifiera mig med mitt ansikte. Och då ser jag alla eh, ställen som jag har skrivit under hos och som jag har identifierat mig hos. Så det är en rekommendation. Då ser ni vad ni har. Och jag vill tillägga där, ni kan inte se vad ni har skrivit under. Vi har ingen sån liksom vad ni har skrivit under, utan det är bara hos vem ni har identifierat er hos och vem ni har gjort en underskrift hos, det vill säga hos en bank eller Skattemyndigheten eller och så vidare. Men inget mer än detta. Mm. Uh, uh, här är en som har hört att ett nationellt e-id håller på att utvecklas, kommer det i så fall att ersätta bank-id? Ja, det är ju spännande. Det har ju funnits, jag menar, Som jag berättade i mitt föredrag så var ju det här ett samarbete mellan staten och bankerna, men det är bankerna som då driver infrastrukturen. Nu, sen, eh, nu ser staten över att starta ett, eh, ett statligt e-legitimation. Det pågår ett stort arbete med stora utredningar. Det släpps en utredning, sen släpptes en till och nu kommer sista, eller sista, det vet jag inte, men det kommer en ytterligare slutrapport i mars om hur en statlig e-legitimation kommer att se ut. Och tips är att söka på regeringens hemsida. Där, står det, där kan ni läsa mer om statlig e-legitimation. Mm, och ja, det, vi välkomnar en statlig e-legitimation ska jag också säga. Vi anser sig att det är staten som ska kunna grundidentifiera oss personer. Däremot så... Ja, jag vet inte när den kommer bli klar och så vidare. Så att Det får man hålla lite utkik efter. Mm. Tack för det. Och Sen är det en som undrar om det, att det, det finns ett id ja, just det. i bank-id-appen. Mm. Ja. Kan du berätta om det? Ja, det kan jag. Om ni, Nu visar telefonen igen. så, här, så är det, Jag vet inte om ni ser, men det är en stor här i mitten. Så står det eh, digitalt ID-kort. Och om man trycker där, eh, då kommer det upp igen. Jag gör en ansiktsigenkänning eh, här och då kommer mitt, eh, mitt digitala ID-kort upp här. Så det kan man visa då när du går på någon eh, Ja, vad ska jag säga? Eh, nu du ska legitimera dig nere på vårdcentralen eller om du ska gå... Systembolaget kanske vi inte behöver legitimera oss, men man vet ju aldrig. Ja, nej, men så att, eh, ja, jag nämnde faktiskt inte det, för jag tänkte det var så mycket information, men det kan ni läsa mer om på vår hemsida också, www.bankid.com. Tack för det. Ja, Tack snälla. Var, och, eh, aktiverar ja. jag notifiering av händelsen att någon tar ut ett nytt BankID på mitt personnummer? Ja, då, då går man inte in i bankid då, då måste du gå in i inställningar på din telefon och sätta in. Då kan du söka BankID och sen aktivera notiser. Så det är också ganska enkelt. Ja, eh, vi ska ju hinna med Kivras ja. frågor också, men jag tror att vi hinner med ett par till. Mm. Då ska vi se. Kan det där vara någonting? Ja. Vanligt förekommande. Ja. Kan ni berätta något om de funktioner som finns i inställningar, till exempel touch-id, underskrift? Mm. Mm. Eh, I telefonen då igen, så här hade ni min historik och på andra sidan står inställningar. Och Där kan man ju då se, där kan man ju då aktivera exempelvis Face ID men det fungerar ju bara på om du har en iOS, alltså det vill säga från App Store. Eh, du kan också aktivera... Man kan göra fingeravtryck på Android-telefoner, Du kan sätta in språk. Eh, du kan, även där kan du då ändra din säkerhetskod. så att, Ni får gå in där och testa lite. Jag rekommenderar att ni inte trycker på radera BankID, för då, då, det, det behöver ni inte göra, om ni inte ska det. Men äh, gå in på inställningar och titta lite. Och där ser ni också hur långt ert BankID är giltigt. Oftast är BankID bara giltigt fem år, sen måste du förnya det. Och du förnyar ditt BankID alltid via din internetbank. Ja, men då så, då har vi lyckats besvara nästan alla frågor här ja. tror jag faktiskt. Ja, det var någon som skrev bara, e mm. det är också som är nytt. Det kan vara ibland om man ska förnya sitt bank det, så kan man ju också, antingen kan man förnya det med sitt gamla bank det, men vissa banker har nu satt in en funktion som säger kontroll av id-handling då du måste förstärka en identitet med ett pass eller ett nationellt id-kort och det är en säkerhetsåtgärd för att skydda användarna mot att någon annan skapar nya bank den. Så om ni stöter på det så är det en, en ytterligare säkerhetsåtgärd och du behöver ett pass eller nationellt id Alternativt att du går till banken och bäst är att ringa sin banks support. Tack så mycket. Tack själv. själv. Tack. Då så, då ska vi switcha om här och alldeles strax släppa in Kivra igen. Ett par sekunder bara. Ja men sådär, hörrni. vi var tvungna att konferera lite. måste man ibland. Nu är vi tillbaka och jag vill bara påminna om att det här spelas in. Ni som är med oss idag får den mejlad till er. Och alla andra kan ni tala om att den ligger sedan på SPF Seniorernas intranät. Om några dagar kommer den att finnas tillgänglig. Men nu ger vi plats åt Lana Janik som ska prata eller besvara några av frågorna som har kommit in som handlar om Kivra. Varsågod, Lana. Tack snälla. Hallå igen. Då ska jag besvara. Det är jättemånga som har ställt massa roliga och intressanta frågor. Jag har tyvärr inte tid att besvara alla, men jag har valt ut några som jag tror är liksom mest intressanta. Eh, när ett nytt företag börjar skicka i Kivra så ansluts även det företaget automatiskt. Så man behöver aldrig lägga till nya företag, utan de kopplas på automatiskt. Kan man avmarkera eller stänga av alla företag i ett svep? Svar nej på den frågan. utan Du behöver ställa av en avsändare eller företag åt gången. Så Man kan inte stänga av alla. Ja, Sen var det också en fråga om skillnaden mellan Kivra och Myndighetspost. Jätteintressant fråga. Eh, myndighetspost, där får man ju bara post från myndigheterna. Kivra är ju även liksom, samarbetar med vanliga företag. Så att vi hos oss får man mycket mer än bara myndighetsposten. Eh, Delad brevlåda var det en fråga om. Att det efterfrågas att när man delar en brevlåda med en motpart, att man även ska få notifieringar från den delade brevlådan. Det är någonting som vi har tagit med oss som ett önskemål tidigare. Sen vet jag inte riktigt. Just nu är det ju en säkerhetsaspekt som gör att vi inte väljer att notifiera. Men vi som sagt, vet om att det efterfrågas och vi, vi har tagit med oss det i produktutvecklingen. Eh, måste mobilnumret i Kivra vara samma som det är för Mobilt BankID? Och Svar nej, för att vi behöver enbart att man identifierar sig med säkerhetskoden. Så BankID hos oss är inte på något sätt kopplat med mobilnumret. Måste man logga in för att få notiser? Eh, det måste man inte. Utan när du registrerar dig hos oss så anger du en e-postadress och det är via den som vi skickar ut notifieringar och sen även också om man har appen så får man en pushnotis i appen. Sen var det en fråga om Kivra är gratis. Och det är det. Så det kostar ingenting, men en del kan bli lite nyfikna på men hur får vi får in våra pengar. Och det är genom att företagen betalar digitalt porto för att kunna skicka i Kivra. Men för privatpersoner så är det helt kostnadsfritt. Eh, pausa. Eh, om det är så att du till exempel har råkat tappa din mobil och det kommer att ta ett tag innan du får ett nytt Mobilt bankidé, då kontaktar du oss antingen via mejl eller om man ringer in till vår support. Och då kan vi pausa Kivra, så att vi avslutar inte. För avslutar man, då kommer ju all post att försvinna. Man vill ju gärna liksom ha åtkomst till det. Så att då pausar vi, och det innebär att postgången tillfälligt ändras till att skickas brevledes fram tills att det sker ett mobilt bank id inlogg Så får man tillbaka ett Mobilt bank-ID så behöver man inte kontakta oss utan då räcker det bara med att man loggar in med Mobilt BankID. Eh, ja, det fanns också en fråga om risk. Alltså, Kivra arbetar ju enbart med verifierade avsändare som skickar till verifierade användare. Så på det sättet är det väldigt säkert att ta emot post i Kivra. Man skulle aldrig få någon bluffaktura eller liknande för sådana typer av företag är ju givetvis inte godkända att skicka via Kivra. Det fanns också en fundering om hur det går till om man inte har något internet. Ja, i och med att Kivra är en digital tjänst så krävs det ju internetuppkoppling och det kräver ju också Mobilt bankidé, Så att utan internet så kan man inte logga in på Kivra. Det fanns också en fråga om kvitton, och de ligger ju kvar. Ingenting i Kivra raderas eller försvinner, utan det är bara du som kontoinnehavare som har möjlighet att logga in och antingen radera specifika kvitton eller radera de breven som ligger där. Det fanns en fråga om delning vid en framtidsfull makt. Delning är ju någonting som man, som jag tidigare nämnde i presentationen, det är någonting som man kan till exempel göra med den som man bor med eller om man vill hjälpa sin äldre mamma, som har Kivra. Men vi utför inga delningar till någon annans konto även om man inkommer med en framtidsfullmakt eller en generalfullmakt. Utan delning utför vi endast om personen i fråga har gått bort så att de anhöriga kan få tillgång till posten. Sista frågan här om betalningar. Man får ju fakturor i Kivra och de kan man betala antingen via vår betallösning. Eh, vissa företag också har också valt att implementera Swish, att man kan betala fakturorna i Swish. Men vi har som sagt en egen lösning för eh, att kunna betala fakturor. Vill man inte betala i Kivra så det, går det också jättebra. Man kan betala direkt i sin internetbank. Nu har jag rabblat på här. Eh, jag tror att jag har fått med det mesta. Säkerligen har fler frågor kommit in och de kommer bemötas och besvaras i efterhand. Tack så mycket, Lana, för det. Ja, hörni. Tack för att ni har varit med oss så här långt. Nästan alla som hade anmält sig till det här webbinariet närmare 290 personer har också deltagit under hela det här föredraget. Det betyder att det här fanns ett väldigt stort intresse för och det var också det som vi tänkte här på förbundet. Det här är något som vi från förbundet kan hjälpa till och ta upp. Annars så kan man ju se våra webbinarier på förbundet som komplement till det som distrikten gör i form av konferenser och eventuella webbinarier för sina föreningar. Men det här är alltså ett sätt att komplettera och få ut information i hela organisationen till alla medlemmar, vare sig man är förtroendevald eller inte. Och du som medlem kan alltid prata med din förening, med ditt studieombud och studieombuden kan prata i sin tur med den utbildningsansvariga i distriktet om vilka utbildningsbehov som finns. Och så får vi se om det är föreningen eller distriktet som tillhandahåller den typen av utbildning eller information som efterfrågas. Eller om det går vidare till mig ifrån distrikten om önskemål att hålla den här typen av webbinarier. Men det är det vi tillför och på intranätet kan du under Förening och distrikt hitta hela listan för vårens olika webbinarier som vi har här på SPF Seniorerna och sänder ifrån vår nya studio som vi fick möjlighet att testa idag. Så ha en riktigt fin fortsatt dag och på återhörande och på återseende. Jag tittar lite konstigt, jag stirrar på klockan nu som tickar på. Tack för oss.